Men du, det kommer göra jättemycket med den palmen här inne. Ja. Men för sen tänker jag att det blir ju en palm i varje hörn. Ja. Och sen blir den pastellpixel i mitten. Möbeln där. Precis. Och sen blir det ståbord här också. Ja. Och en disk som är i pixel. Så det är ju det, knyter ju ihop hela. Just det, då har det här rummet verkligen fått en karaktär. Japp. Papper. Du, skruvarna, om vi nu ska byta dem. Måste man just det. Det kan kännas överkurs just nu när ni har så mycket annat att få klart. Jag vet inte hur mycket man tänker på dem. Nej, men för det går att byta. De ser nästan lite gärna. De andra är runt huvudet och kromade. Ja. Kukan. Mm.